Dahlroth fram till Löke, så kommer förbi Norbe och det är Elias Pettersson på andra sidan och Linde fyller på också. Pettersson gör 1-0 för Timrå på den passningen från Jens Löke och efter 6:47 över matchens första mål. När vi nu har halva första perioden kvar, Jonsson för upp pucken, släpper den till Dahlén. Där borta. Åh, pucken går i mål! Det är Lauritsen som håller sig påpassligt framme. Pucken tar en annorlunda väg in och Timrå ökar på till 2-0. Pettersson och Löke. Hardegård i backposten gjorde mål med ett överläge senast. Lauritsen är tillbaka. In där mot Dahlén som hade parkerat framför mål. Och pucken är över linjen! Dahlén släpper tillbaka pucken in framför mål. Och domare Lyt pekar på att pucken var över linjen. Lauritsen har det går till Löke. Bra möjlighet när Hardegård hittar Löke centralt. Hardegård där igen. Och då är det mål! Då är det 4-0! Marcus Hardegård gick pucken rakt in eller tog det på någon på vägen fram. Robin Olsson förlängs det utav Schmidt till Niklas Johansson. Schmidt får tillbaka. Johansson. Är bra spelat. Och Adam Schmidt är där. Och gör Tingsryds första mål i matchen. Reducerat till 4-1. Här i slutfasen utav den första perioden. Forslund! Och då är det reducerat till 4-2. Det var en bra passning från Nikolaj Meyer som hittade fram till Forslund. Och gästerna närmar sig efter två snabba reduceringspuckar. Lauritsen fram till Jonsson som får det där läget. Och då är det mål! Vilket avslut! 5-2! Johan Jonsson! Ludvig Nilsson. Westin. Rakt på Berglund. Boys Roteball och Emil Berglund i öppet mål. 6-2 för Timrå. Karlsson över till Robin Olsson. Och då är det mål. Det är en styrning. Det är väl Eriksson som är på pucken. Fram till 6-3 för Tingsryd. Ytterligare en reducering för gästerna. Lauritsen. Till Dahlén. Åh, försöker trockla in den. Och han gör det! Jonathan Dahlén! Han lyckas med det mesta ikväll. Och ökar på Timrås ledning. Lauritsen upp till Hardegård som avancerar och gör mål! Marcus Hardegård! Och den här gången är väl han som ska noteras för målet. Triet Almtuna. Schmidt över till Philips, vidare till Johansson. Det är vackert! 8-4! Klapp, klapp, klapp! Taktfasta applåder från hemmapubliken när vi konstaterar att Timrå tar sin första trepoängare i den här slutspelsserien efter 8-4 mot Tingsryd.